Power on. Välkommen tillbaka till Skyttebloggen. I detta fantastiska vinterland ska vi ta en närmare titt på 3M Peltors ComTac 8. Vad är tanken med ComTac 8 då? Jo, det är ju såklart att skydda hörseln från höga ljud, typ som skott som vi råkar ut för. Och sen också för att underlätta kommunikation för de enheter som behöver det, om du är jägare eller om du är militär eller polis. Priset, det ligger drygt 5 000 kronor och uppåt, beroende lite på vilka kommunikationstillbehör du vill ha. Så det är ju i det högre segmentet, men det finns ju också en anledning till det som vi kommer gå igenom. Storleksmässigt så är de typ som XPI-erna. Jag skulle tycka att de är lite mindre faktiskt. 19 gram lättare, det känns knappt. Det måste ha ganska mycket känsla och feeling du ska känna det. Knapparna sitter på vänster sida. Och de sitter lite högre än XPI-erna. XPI-erna satt lite under, men här sitter mer rakt på sidan. Väldigt trevliga och köttiga knappar. Väldigt tydliga knapptryck. Ganska långt emellan dem, vilket gör att det är jättelätt att använda när man har handskar och liknande. Den drivs av 2 stycken AAA-batterier. Sitter här i en liten, det är nästan som en liten kassett som du sätter in och ut. Jättelätt att använda. Så har den en liten O-ring här för att allt ska hålla sig tätt. Jag kan också tycka att det är lite mer plats för öronen i nya ComTac 8. På XPI-erna så tycker jag att den tar i örat. Så när man sätter på sig dem. Men de här så ligger mina öron i alla fall ganska fritt. De här originalkuddarna, de tycker jag funkar väldigt bra. Jag har faktiskt aldrig gillat gelkuddar. Jag vet inte varför jag är så. Då kanske det är också lite på hur ens huvud är och sådär. Men jag tycker originalkuddarna funkar jättebra. Jag har även haft det på de XPI-erna. Jag har använt väldigt mycket förut. Batteritiden ligger på ungefär 50 timmar med alla roliga inställningar igång. Som vi kommer gå igenom senare. Kan ses som ganska lite. Men så, du ska ju ändå byta batterier inom varje uppdrag. ComTac 8 funkar givetvis utmärkt om du kör alla typer av sportskytte eller om du är jägare eller något liknande. Men det är ju det här den är gjord för egentligen. Den har flera olika lägen. Det är Classic och Advanced. Klassiska läget, det är bara att du höjer och sänker ljudet. Enkelt. Men sen har du på det avancerade läget, då har du 5 olika presets. Så att det är liksom olika förinställningar kan man säga. Så kallade MAP, Mission Audio Profiles, där du kan ställa in ljudet efter lite vad du ska göra. Istället för inställningar för volym, plus och minus, så byter man mellan olika ljudprofiler. Jag har använt Peltor XPI väldigt mycket under min tid i försvaret. Och det känns som att ComTac 8 det är liksom som en XPI fast man har vridit upp allting till 11. I min tjänst så är de här presetsen det är väldigt fördelaktigt att jag kan slippa hålla på och höja och sänka hela tiden. Jag ska gå igenom de olika inställningarna så ska ni få höra lite hur det låter. Nu är läge 2, komfort. Börjar ta in dämpa oljud. Hör lite konversation. Då ska det vara konversation. Ska ta upp mer vad man säger. Ska vara patrull. Ska den ta upp mer omgivande ljud. Och nu observation. Ska den ta upp väldigt mycket ljud runt omkring. När jag skjuter lite kortare karabiner eller gevär med typ mynningsbroms, då låter det väldigt mycket. Och som att jag vill skydda den hörseln jag har kvar, så vill jag gärna ha proppar innanför. Men har jag det, då kan inte jag riktigt kommunicera med Robin bakom kameran här. För då hör jag inte vad han säger. Men ComTac 8, de har det här fantastiska läget som heter plug mode. Earplug mode. Så det är att du startar dem, säger den power on, så håller du in på plusknappen lite längre. Och det den gör då, det är att den höjer volymen över maxvolymen. Så att du hör även om du har öronproppar på dig. Och jag vet inte om någon annan har den funktionen. Jag tror att det är bara ComTac som har det. Är någon annan som vet att det finns något annat så får jag gärna säga det. Men jag tycker att det är en sån fantastisk grej alltså.
Förutom de här presetsen och andra lägen som finns, så finns det ju givetvis även fästen för de olika hjälmarna och sådär som finns för er som är riktigt häftiga och har massa hjälmar. Vi har inte riktigt kommit dit, men säljer ni sådana riktiga hjälmar så ring oss. Batteritiden den kan ses som ganska kort med sina 50 timmar. Menyerna de kräver lite tillvänjning, även om det inte är jättesvårt. Jag har under de här senaste åren testat ganska många olika hörselskydd. Och det som jag gillar med Peltor, det är lite personligt tror jag också. Och sitter jättebra på mitt huvud. Men för mig då som skjuter väldigt mycket mynningsbroms, kort i gevär och sådär, så är det väldigt skönt med den här plug mode. För mig så är det är en av stora anledningarna till att jag gillar de här jättemycket. Och sen såklart, när jag är ute och fryser på en oplats någonstans, då är observationsläget jättebra. Eller när man är ute och patrullerar i skogen. Eller när man är jägare och har patrullläget på, så hör du liksom alla fotsteg och sådär runt omkring. Alltså de ligger ju i det lite högre prissegmentet, vilket gör att det kan vara lite overkill om du bara åker ut i banan och simulerar skott då och då. Det finns såklart andra hörselskydd som är tunnare, de är lättare, de har liknande funktioner, förutom plug mode då. Men kvalitetskänslan, klarheten i ljudet och sen smidigheten och alla de här bra inställningarna så du kan customisa lite för vad du själv tycker och känner. Det tycker jag gör att Comtech 8 det är ett fantastiskt trevligt och kompetent paket. Nu har vi inte testat de taktiska bitarna med taktisk kommunikation och sådär. Det skulle vara jättekul att testa det en gång också. Men det får bli en senare film. Tack så jättemycket till 3M Peltor som skickade ett demo-ex till mig så vi fick prova och bli jättesugna på dem. Stort tack till er som har tittat. Doktor och ni alltid mer bli. Sök till hemvärnet. Power off.